Hej! Spanien just nu. Idag är det söndag. Det är den 13 juni och vi går in i dag 91 i karantänen i Spanien när det här spelas in. Vi har kommit en lång bit på vägen vid det här laget och nu är det faktiskt så pass så att det är en annan siffra som vi ska fixera oss vid. Nämligen denna 7. Vad hänvisar detta till? Jo, det är så många dagar som återstår utav larmsituationen i Spanien. För nu är det officiellt. Den förlängningen som har gjorts till och med den 20 juni, det är den sista. Och per den 21 juni, söndag den 21 juni, så upphör larmsituationen i Spanien. Vi har 7 dagar kvar med andra ord på larmsituationen. Och det betyder också att vi kommer inte komma upp i 100 dagar. Det är väldigt nära, men det blir inte tresiffrigt i alla fall den här karantänen. Och vad betyder då det här? Jo, det kommer att ha en del konsekvenser. Vi fick veta utav hälsovårdsministern Salvador Illa igår att Spanien nu alltså kommer att gå in i den så kallade nya normaliteten den 21 juni. Och det kommer hela Spanien att göra. Det betyder att några områden kommer att gå direkt från fas 2 till den nya normaliteten. De kommer inte behöva passera fas 3 ens. Och då talar vi alltså de ljusblå zonerna som är hela Madridregionen. Och så några provinser i Castilla i León samt Barcelona och Lleida. Lleida eller Lérida. Där skulle kunna vara föremål för ett annat blogginlägg hur man ska betona vissa ortsnamn i Katalonien, i Basken eller i, inte minst i Galicien. Det är lite förvirrande det där för att mer och mer så börjar man tillämpa uttalet i området där man har ett eget språk. Det heter Lleida på katalanska och Lérida på spanska. Men så ser man mer och mer i spanska artiklar och texter så står det Lleida fast det heter Lérida. A Coruña är ett annat exempel. Det är på galiciska säger man A Coruña när det är La Coruña på spanska. Och det här är förvirrande för att antingen talar man ett språk eller så talar man det andra. Man säger inte på spanska New York, man säger Nueva York. Och sen har vi samma förvirring till exempel när det gäller Göteborg. Då har det kommit mer och mer på spanska vilket jag tycker låter förskräckligt att spanjorer säger Göteborg. När det faktiskt heter Gotemburgo på spanska. Men då tror man att nej, det heter Göteborg. Men så är det ju faktiskt inte. Jag tror att man måste försöka justera till det. Man får respektera att det finns olika språk i Spanien. Men man får ju hålla sig till det när man talar det språket. Man kan inte blanda, enligt min uppfattning åtminstone. Det var en liten utsvävning ifrån ämnet. Ämnet handlade om de olika faserna i nedtrappningen av corona. Restriktionerna. Och då är det alltså så här att från och med måndag nu den 15 juni så är större delen av Spanien, det mörkblåa här inkluderat ögrupperna, kommer att vara i fas 3. De flesta befinner sig redan i fas 3 så är det ytterligare några områden som ansluter sig. Men notera, Galicien är gråmarkerat här därför att Galicien faktiskt går in i den nya normaliteten redan på måndag. Galicien är det första området i Spanien som upphör med nedtrappningarna. Vad innebär att hela Spanien då den 21 går in i den nya normaliteten? Skillnaden när det gäller restriktioner är inte så väldigt stor. Vi har ju hållit på successivt att trappa ner. Men den främsta skillnaden är att det blir fri rörlighet inom hela landet. Så att direkt den 21 juni kommer man kunna resa inom hela Spanien och det lär nog innebära bland annat att vi här på Costa del Sol kommer kunna se att det kommer att komma inlandsbor, madridbor och sånt kommer nu äntligen lagligt att få åka till sina semesterbostäder. Några har ju faktiskt tjuvstartar som vi har konstaterat och brutit mot reglerna och börjat dyka upp. Här man ser dem bland annat på Mercadona och i matbutiken och sånt där. Och det har inte varit tillåtet ännu. Men det kommer att vara från den 21 juni. Viktigt att inte förväxla, det är många som redan har börjat göra det. Den fria rörligheten inom Spanien
gäller inte fri inresa till Spanien förrän troligtvis den 1 juli. Så att även om EU-kommissionen har bett att alla medlemsländer skulle öppna redan nu på måndag sina gränser internt mellan varandra, så vill Spanien avvakta till 1 juli. Undantaget från och med måndag, Balearerna som alltså tar emot tyskar. Och det här utnyttjar man för att det ska fungera som ett pilotprojekt. Så det är alltså en nedräkning som har startat. Jag tänkte till en början när jag insåg situationen, tänkte jag okej, då kan vi börja en nedräkning nu i min blogg. Men jag tänker faktiskt undvika att göra det. Varför då? Jo, jag tror det är viktigt att betona att även om vi nu går ur larmsituationen så får vi inte slappna av. Och att räkna ner på något sätt det som att vi skulle ha kommit till slutet utav krissituationen när vi kommer till noll. Och så kommer det inte att vara, och därför kommer jag inte ha en nedräkning. Vi kan fira lite sådär lagom att vi kommer ur larmsituationen sen. Men inse att vi fortfarande har ett ansvar och måste iaktta försiktighet i den nya normaliteten. Den nya normaliteten, den inkluderar ju att det fortfarande kommer att vara rekommendation på social distansering. Och till och med i Spanien så kommer det vara påbud på munskydd om man inte kan hålla avstånd på minst 1,5 meter till främmande människor. Det ser också ut som, det här återstår att specificera, men det ser också ut som att restriktioner som det här med begränsat antal personer i matbutiken och sånt där kommer att bestå också. Att man bara får gå en person per sällskap in i matbutikerna och handla. Men vi får se vad som annonseras när vi närmar oss den här nya normaliteten som bara ligger en vecka bort. Här har vi en hälsning som har kommit från en följare, Barbro på Costa Blanca. Hej Mats, jättetack för din trevliga informativa sida. Det har varit ett stort stöd för oss i dessa eländiga tider. Gillar dina inslag med recept också. Skulle idag pröva på räkor med vitlök och olivolja som du visade här om sistens. Men fann den ej. Tänkte då att skulle du inte kunna göra en egen kokbok? Tänk vad bra om det fanns en flik som hette kokboken där alla dina goda recept fanns samlade. Till slut googlade jag fram ett recept. Gjorde pannkakor med fikonsirap till efterrätt. Blev omtyckt. Och här har ni Barbros resultat. Det här får man väl kalla det lite för cross cuisine. Ja. Räkor, gambas pilpil och söt pannkaka till efterrätt. Det där ser smarrigt ut. Vet du vad man också skulle kunna göra? Man skulle kunna ha till exempel lite spenat och räkor och rulla ihop den här pannkakan, så blir det också, tror jag, en alldeles utsökt varmrätt, huvudrätt. Ja, vi får väl se om jag ska börja skriva kokböcker nu också. Det blir väl nästa sak när jag blir sysslolös. Eventuellt om det blir ackumuleras fler och fler recept, så är det kanske bra om man strukturerar det så att man kan hitta allting på ett ställe. Tack för det tipset. Innan jag avslutar för idag så ska jag ha med en liten stripe också som jag samtidigt kan fungera som en liten påminnelse igen om att den nya normaliteten inte innebär att faran är över. Och här gör tecknaren anspelning på hur ansvarslöst en del tyvärr har agerat under den här nedtrappningen. Och då har vi ett gäng ungdomar, eller kanske inte så unga, som har en riktig sån här röjarskiva. Och så frågar de varandra, hörru, vad är det vi får göra nu när vi går in i fas 3? Som om det egentligen hade någon betydelse, för de verkar inte ha respekterat vad som gäller i fas 2. Och dessutom så är det vissa som inte ens kommer att vara i fas 3, som sagt. Det var allt för idag. Ta väl hand om varandra tills imorgon igen. Stay safe.